och hjärtligt välkomna till kursen Spelutveckling i 3D-miljö eller SUV100 som vi populärt brukar kalla den. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med min gode kollega Ulf Andersson kommer vi att se till att lotsa er igenom den här kursen på ett så bra sätt som bara möjligt. Mål och syfte med den här kursen är att ni ska lära er att utforma 3D-spel och under den resan så ska ni se liksom det mångfacetterade i det här. För att göra ett spel där upplevelsen är så hög som möjligt så finns det så många olika saker att tänka på. Det är det som vi ska hålla på med i den här kursen. Eh, Kursen innehåller 3D-grafik och hur man använder 3D-grafik. Den innehåller grundläggande framtagning av 3D-spel och hur man hanterar kollisioner av olika slag. Låt oss säga att en, en kula träffar en burk till exempel. Vad gör vi? Hur hanterar vi den där kollisionen? Vi kommer att använda spelmotorn Unity för att göra våra spel och Unity är ett mycket, mycket bra och extremt välanvänt program. Det finns en absolut majoritet av spel som är gjorda idag är gjorda med Unity i botten. Det finns alternativ till exempel Unreal och så vidare, men den här kursen handlar om Unity så det är det vi kommer att använda oss av. Med kursen Följer du med en bok som ser ut på det där sättet. 3D Game Development with Unity. 4 eh, står det till och med på den där. Den här boken är inte splitterny. Det finns nyare böcker. Men den här boken har jag valt därför att den tar upp ett stort område av det. Jag tycker den bästa boken som jag har hittat faktiskt. Huruvida ni behöver böcker eller inte är jag rätt osäker på. Vi kommer inte att följa boken direkt slaviskt. Vi kommer att göra inhopp här och var. Jag har trots allt en röd tråd med föreläsningsfilmerna som jag lägger upp. Så jag hoppas att det kommer att räcka tillräckligt. Så boken är bra breviläsning skulle jag snarare säga. I kursen så består kursen av åtta stycken moduler där vi kommer att börja med att titta på hur Unity funkar och sånt där. Vi kommer att göra ett enkelt spel. Efter det så kommer Ulf att prata om hur man gör objekt i Blender. Och sen så hoppar jag in igen med att skapa lite terränger och så vidare. Sen gör vi ett 2D-spel och sen så tittar vi på hur man gör 3D-saker. Jag kikar lite grann på hur man kan göra specialeffekter och använda partikelsystemet. Och sen så avrundar Ulf det hela med att göra animationer i Blender och hur man får Blender och Unity att prata ihop. I kursen så är det tre stycken inlämningar ni ska göra. Den första inlämningen är av lite trivial natur. Jag gör nämligen den inlämningen på föreläsning 2. Det finns även en länk till Unity-gänget. De som står bakom utbildningsmaterialet till Unity, de gör också det här spelet. Så ni kan nästan välja vems röst ni vill lyssna på för att göra det här. Det spelet ska ni göra. Det är ett brädspel. Man är en kula som rullar runt på ett bräde och ska plocka upp saker. Andra inlämningen är vi en... Det heter Bounce symbol. Då är man en figur, en boll eller en fågel eller ett flygplan eller någonting. Som ska med hjälp av space flyga uppåt och sedan gravitation nedåt för att komma igenom hinder och sådär. Sista inlämningen är ett bilspel där ni sätts på prov för att visa vad ni har lärt er genom kursen. Ni ska använda en bil, en färdig bil, ni ska inte göra dem själva. Så ni ska använda den här bilen och genom en väg som sträcker sig ut i landskapet som ni så ska jag göra själva. Så ska ni köra runt med den här bilen och så ska man kunna få bättre varvtider än vad man hade nyss och så vidare. Det här är de tre uppgifterna som ni ska göra i kursen och när ni har gjort de där tre så är ni klara med den här. Betyget på den här kursen funkar på det sättet att det är tre inlämningar. På varje inlämning så kan man få UG eller VG. Slutbetyget på kursen är ett majoritetsbeslut av de här tre inlämningarna ni har. Så har ni fått VG på alla inlämningar så blir det ett VG. Har ni fått VG på två utav dem så bestämmer majoriteten att ni får ett VG på kursen också. Och Har ni VG på en eller ingen så blir det ett G. Förutsatt att alla tre inlämningar är godkända då såklart. Så, så funkar det liksom. Sen kan jag nämna som så att på alla tre inlämningar så har jag en lista över saker som ska finnas med. Jag vill verkligen lämna mycket utrymme för tolkning här. Jag vill inte bromsa er kreativitet. Ni har säkerligen en idé på vad ni vill göra för någonting. Jag vill inte skriva så hemskt mycket i de här inlämningsspesarna så att jag begränsar er. Jag har en idé på vad som ska göras men sen hur man gör det det vill jag lämna till er. Jag vill verkligen inte vara en bromskloss i er kreativa process med att hitta på det hela. Varje spel har en liten grund som ska funka så att säga. Efter det så finns det ett, ett antal extra uppgifter. De här extra uppgifterna. se inte de som “Åh, jag måste göra dem för att få det VG” liksom, utan se dem snarare som tips på hur man kan bygga vidare i spelet. Som ni säkerligen vet så är ju allt designarbete byggt av detaljer. Vad det gäller spelutveckling blir det här väldigt tydligt. Detaljerna ger allt. Det är detaljerna som ger skillnaden mellan om det här är bra eller dåligt som ni har gjort. Allt som är designarbete är också iterativt. När ni gör saker och ting iterera över det hela och se om ni hittar saker och ting som, som är bra och saker som är dåliga. <tryck> Provspela lite spel. Vad är det i det här spelet som gör att det funkar? Vad är det i det här spelet som man skulle kunna ha kapat bort? Iterera genom ditt spel många gånger. Svårighetsnivå på ett spel är också en sån här grej som behöver itereras fram massvis med gånger. Att ha ett spel som är för svårt, ja då dödar man lusten. Att ha ett spel som är för enkelt, ja då dödar man också lusten. Tänk dig en målgrupp och gör svårighetsnivån och detaljrikedomet den allmänna känslan runt spelet på den nivån som passar den målgruppen du har tänkt på. Glöm inte bara bort att skapa dig en målgrupp. Nöj dig inte med att det här funkar. Se till, funkar det här så bra som det bara går för den målgruppen jag har? Iterera i designarbetet. Det är på det sättet som det blir bra i slutändan på parametrarna så att det blir så bra som möjligt. Enkelt. I den här kursen så ska vi göra 3D-spel. Med det sagt så är det ju naturligtvis en del programvaror vi kommer att använda oss av. Jag kan glatt meddela att inga av programvarorna som jag använder i kursen är någonting som har en kostnad påkopplat sig. Allting som jag använder i kursen är antingen gpl licenserat det vill säga fritt att använda. Eller så är de gratis, det vill säga man får inte källkoden till programmet men man kan använda det så mycket som vi vill i alla fall. Vi kommer att använda Unity som gör att vi kan tillverka våra spel. Unity är gratis. Vi kommer att använda Blender för att göra 3D-objekt. Blender är gpl licenserat det vill säga fritt att använda. Vi kommer att använda GIMP för att göra våra grafiska objekt. och Vi kommer att använda Audacity för att göra ljud. Nu är det ju som så att om det är så att ni har en licens på exempelvis Photoshop eller Maya eller Logic Pro eller någonting sånt där. Om ni har en licens på det och vill använda exempelvis Photoshop istället för GIMP. så är det helt okej okay för mig. Jag bryr mig liksom inte jättemycket om, om ni använt Gimp eller Photoshop för att göra era bilder. Men när jag gör mina exempel så kommer jag använda program som är gratis eller fria så av den anledningen så använder jag inte Photoshop i föreläsningsfilmerna här. Men har ni en licens, kör hårt. Ni får använda vilket program som ni är mest bekanta med. Så där, jag tror det var ungefär allt jag hade tänkt att säga. Jo, jag kan ju nämna det förresten om Kursens sida. Kursens sida är i Canvas. Och så här ser den ut. I Canvas så kan ni hitta kursplan, schema och så vidare. Här finns dessutom alla moduler i kursen. Det är åtta stycken moduler i kursen. Om man tittar här så ser man även när modulen kommer att låsas upp. Exempelvis modul nummer 5 om 2D-tekniker. När klockan är åtta den tionde december, då kommer man att kunna klicka på den och ta del av den föreläsningen. Längst ner här i listan så står det extra filmer. Här har jag gjort en del extra filmer som kan vara bra också. Eh, kan även nämnas det att jag även har gjort... För de som tycker att det här med programmering är lite bökigt, för det blir ändå en del programmering. Även om jag försöker hålla det så lågt som möjligt. Så blir det även en del programmering i den här kursen. Och för att hålla den här programmeringsbiten så lite som möjligt. så Har jag gjort en, vad ska man säga? En companion-kurs till den här som är programmering helt enkelt. Så jag kommer att lägga upp det här på Canvas sidan så att ni kan se alla programmeringssakerna på den här. Det är ingenting som ingår i kursen, men det kan vara kul att ha sett det i alla fall för att få lite bättre koll på programmeringen. Jag har verkligen ansträngt mig för att den här kursen inte ska vara en programmeringskurs utan att den ska vara en spelutvecklingskurs. Men det går inte att ducka för det alltid. När saker och ting kolliderar eller man behöver hantera input från tangentbord eller mus, då behöver man kod att lösa det där. Jag kommer att lägga till det här på disco-sidan. Annars, eller förlåt, här på kanvasidan. Disco, det var vårat förra system för det där. Här finns även eh, diskussioner. Det är vårt forum. När du har någonting du undrar om så gör du en ny diskussion av det och sen så kommer jag eller någon annan student att eh, svara och diskutera om det där. Alla får lov att svara på alla saker i diskussionsforumet. Det är definitivt inte läraren som har ensam rätt på att svara på saker där. Under uppgifter så ser du de uppgifterna som ska göras i kursen. Vi har Rolleball, vi har Bouncembol och vi har car race. Om det är så att ni suktar efter mer så har jag dessutom gjort tre stycken Extra uppgifter. De här är ingenting som betygssätt men om ni vill, om ni blir så sugna på att göra någonting så har jag lite idéer på vad det skulle kunna tänkas vara här. Om vi exempelvis tittar på första inlämningen. Så står det lite här om vad man ska göra i spelet. Därefter så står det extra uppgifter. Hur kan man göra för att få det här spelet roligare? Vad kan man göra för att öka det helas rolighetsnivå så att säga? Hur kan man få det här till en bättre produkt? Och därefter så kommer det lite om hur man gör för att göra inlämningen. Och eh, det är som så att eh, det här är första gången den här kursen går i Canvas. Det som jag vet om är att eh, en del av inlämningsfilstorlekarna fil på inlämningarna i den här kursen kommer att bli rätt stora. Speciellt den tredje inlämningen, den här där man gör ett bilspel. Jag vet om att filstorleken kommer att bli rätt rejäl faktiskt på den sista uppgiften. 4-500 megabyte skulle liksom inte förvåna mig något oerhört om ni kommer upp i. Första inlämningen är klart mindre, det kanske är 10 megabyte ungefär på den första inlämningen men vi får se vad som händer om ni kan lämna in uppgiften eller inte. Om det är så att någonting strular så har vi en uppladdningstjänst som heter sendfiles.hv.se Den är ganska smidig att använda sig av också. Så skulle det vara så att ni inte får lov att ladda upp era uppgifter på grund av att någonting har slagit i filtaket så vet ni om att det där finns i alla fall. Skulle det vara så så lämnar ni ändå in en liten textfil bara som innehåller en länk till var någonstans jag kan titta på ert arbete. Ni måste lämna in något annars har jag inget liksom att, att betygsätta på så att säga. Så där funkar det. Här har vi som sagt våra tre inlämningsuppgifter och vi har tre frivilliga uppgifter som ni kan göra också. När ni vill ha handledning, för det har vi också. Vi har ju... Eh, först och främst har vi diskussionsforumet som är den vanligaste platsen att ställa frågor. I värsta fall så kan ni även mejla. Men vill ni ha face-to-face -face handledning så gör ni som så att ni klickar på kalendern. Klickar på hitta möte. Kursen. Väljer vi listan spelutveckling i 3D. Och här ser vi att nästa tillgängliga möte är 14 november så vi hoppar fram en månad. Och ser här att den 14 november, här finns det lite lediga tider. Låt oss säga att 2009 vill jag ha handledning så trycker jag på den tiden. Och jag ser här var någonstans vi har handledningen. Det är på zoom och jag ser vilket rum vi är i. Och jag trycker på reservera för att skapa en bokning på den där tiden. Så på det sättet så fungerar handledningsbokningen eh, också. Jag tror att vi har pratat om eh, det som behövs. Eh, tänk på att eh, det är tre inlämningsuppgifter i kursen. De frivilliga uppgifterna gör ni om ni har lust, om ni vill ha lite inspiration. Jag kommer att lägga upp länkar till eh, programmeringskursen i det språket som vi använder oss i kursen. Det var... Förra året var det så var det någon eller några som tyckte att det hade varit bra om vi hade haft lite mer programmeringskunskaper så därför tog jag och gjorde mer eller mindre en programmeringskurs och la vid sidan om den här. Den ni får äran att eh, ha bredvid er om det önskas. Annars, tänk på detaljerna i era spel. Tänk på att göra spelen på ett sådant sätt att ni får liksom en bra svårighetsnivå på det. Tänk då att göra spelarna precis på det sättet som du har då. Det här blir en jättekul kurs. Jag tycker den här kursen är jättekul. Jag hoppas att ni kommer att tycka att den är kul också. Och med de orden så säger vi väl från lärarsidan tack för oss och lycka till med era projekt.